Och jag såg en annan ängel flyga uppe på himlen. Han hade ett evigt evangelium att förkunna för jordens invånare, för alla folk och stammar och språk och länder. Och han sa det med en stark röst: värda Gud och ge honom äran. Stunden för hans dom har kommit. Tillbe honom som har gjort himlen och jorden, havet och vattenkällorna. Uppenbarelseboken kapitel 14, vers 6 och 7. Hej! Dagens predikan kommer att handla om domen. Specifikt domen som tas upp i den första ängelns budskap i Uppenbarelseboken 14 som vi läste tidigare. Ett budskap som har oerhört stort betydelse för vår tid, eftersom domen får sitt slut strax innan Jesus ska komma tillbaka till vår jord. Domen är något som vi helst inte vill prata om, eftersom det kan låta lite obehagligt. Men jag vill gärna belysa den från en vinkel som sällan tas upp och som förhoppningsvis ska kunna ge oss glädje istället för fruktan. Budskapet om evangeliet som vi läser i vers 6 är ett glatt budskap. Det kan vi nog alla hålla med om. Men jag hoppas att efter denna predikan kunna hjälpa oss att se domen i vers 7, som också handlar om ett glatt budskap i grunden, även om det kan innebära allvarliga konsekvenser för evigheten. Så låt oss då börja med att läsa ifrån Guds ord igen. Och vi läser Uppenbarelseboken 14, verserna 6-7. Och jag såg en annan ängel flyga upp på himlen. Han hade ett evigt evangelium att förkunna för jordens invånare, för alla folk och stammar och språk och länder. Och han sa det med stark röst: värda Gud och ge honom äran. Stunden för hans dom har kommit. Tillbe honom som gjort himlen och jorden, havet och vattenkällorna. Tankarna som väcks när vi hör dessa verser, speciellt när det gäller domen, kan väcka oro för en del, speciellt ifall vi tror att denna kosmiska dom äger rum på exakt samma sätt som mänskliga juridiska rättegångar. Vi förknippar ofta dom med straff, och vår fantasi kan måla upp bilder på en slags osympatisk härskare och domare som ska ge sitt slutbesked. Men som Athanasius en gång för över 1500 år sedan argumenterade när han skulle försvara att Guds son, Jesus Kristus, var Gud och att han inte var en skapad varelse som vissa hädiska läror på den tiden påstod. Och han utgick ifrån att faderns egenskaper skulle bestämma hur vi förstod sonens egenskaper. Och att eftersom fadern var Gud och av evig substans, så var också sonen av evig substans och därför gudomlig. På samma sätt ska vi, trots att Bibeln använder sig av mänskliga ord och begrepp som fader och dom, så ska vi inte beblanda mänskliga rättegångar med den himmelska domen rakt av. Utan först och främst måste vi förstå, som Athanasius, utgå ifrån vem Gud är och hur hans lagar och rike fungerar. Sedan kommer vi kunna förstå mer av den himmelska domen och vad den egentligen handlar om. För Gud är universums arkitekt. Han har designat allting att fungera på ett visst sätt. Allting grundas på hans kosmiska lagar. I stor skala så har vi gravitation och den elektromagnetisms lagar som styr. Medan de starka och svaga styrkornas lagar dominerar atomkärnans mikroskopiska rike. Men Gud har också designat relationer att fungera på vissa eviga lagar och principer. Två av de viktigaste är fri vilja och kärlek. Utan dessa två så upphör ju friden. Vi kan dock inte gå in på alla detaljer kring domen i förhållande till dessa lagar,
utan jag vill främst lyfta fram idag att den kosmiska domen inte är ensidig. Att det inte bara är Gud som dömer, utan också vi. Att vi döms av Gud är biblisk och sant. Men samtidigt, och kanske ännu viktigare, är sanningen att vi dömer Gud. Jag vet att det kan låta härdiskt, men låt oss titta närmare på det så kan vi se vad det innebär. För att göra det måste vi tillbaka till början. För den kosmiska domen började redan i himlen, innan jorden skapades, och har pågått sedan Lucifers uppror där. Vi läser i Uppenbarelseboken 12, verserna 7-9. Och det blev strid i himlen. Mikael och hans änglar stred mot draken. Och draken och hans änglar stred. Men han var inte stark nog, och det fanns inte längre någon plats för dem i himlen. Och den stora draken, den gamla ormen som kallas djävul och satan, och som förleder hela världen, kastades ner på jorden. Och hans änglar kastades ner med honom. Denna strid, vad handlade den om? Den kunde inte ha handlat om vem som var starkast i förhållande till kraft. Utan tvivel är Gud allsmäktig. Han skulle på ett ögonblick kunna tänka tanken och Satan skulle sluta att existera. Nej, denna strid var relationell och politisk. Den handlade om tillbedjan och lojalitet. Det var Guds ord mot Lucifers ord. För att förstå mer om detta ska vi läsa ifrån Hesekiel om hur Lucifer såg på sig själv, och sedan i Jesaja om hur han ville ta Guds plats. För det hjälper oss att förstå vad som händer. Så jag läser ifrån Jesaja 14, verserna 12-14. Hur har du inte fallit från himlen, Lucifer, du strålande stjärna, du gryningens son? Du sa det i ditt hjärta, jag ska stiga upp till himlen. Jag ska resa min tron ovanför Guds stjärnor. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnets höjder. Jag ska bli som den högste. Och Hesekiel, kapitel 28, verserna 12-19 läser vi vidare. Du var, Lucifer, en mönsterbild av fullkomlighet, full av visdom och fullkomlig i skönhet. Du var i Eden, Guds lustgård, höljd i alla slags ädelstenar, karneol, tulpas och kalcedon, krysolit, onyx och jaspis, safir, granat och smaragd. Med guld var dina tamburiner och flöjter utsmyckade, framställda den dag du skapades. Du var en smord, beskyddande kerub, och jag hade satt dig på Guds heliga berg. Där gick du omkring bland gnistrande stenar. Du var fullkomlig på alla dina vägar från den dag då du skapades, tills dess att orättfärdigheten blev funnen hos dig. Genom dina stora handel fylldes du med våld, och du syndade. Därför drev jag dig bort från Guds berg och förgjorde dig, du beskyddande kerub, mitt bland de gnistrande stenarna. Eftersom ditt hjärta var högmodigt på grund av din skönhet, och du fördärvade din visdom på grund av din prakt, kastade jag dig ner till jorden och utlämnade dig åt kungar till att beskådas. Genom dina många missgärningar och din oärliga handel vanhelgade du dina helgedomar. Därför lät jag eld gå ut ifrån dig, och den förtärde dig. Jag gjorde dig till aska på marken inför alla som såg dig. Alla som kände dig bland folken häpnade över dig. Du fick ett fasansfullt slut, och du ska inte mer finnas till. Lucifer bedömde sig själv som värd tillbedjan och ära, likt Gud. Det skapade såg på skaparen och tänkte, jag är lik honom.
Vilken hybris, kan man undra. Men tänk då hur vis och mäktig Lucifer egentligen måste ha varit. Att han inför Guds obeslöjade allsmäktiga väsen i himlen kunde tänka så, trots absurditeten. Och att en tredjedel av änglarna valde samma slutsats dessutom. Så de karikatyrbilderna som de flesta har av Satan, som en liten rödaktig demon med två horn och svans, är ren dåraktighet och väldigt farligt. För om du missbedömer din fiende, förlöjligar du honom, tar du inte honom på allvar och han är egentligen listigare och mäktigare än dig, då har du redan förlorat kriget. Judas skriver om sådana människor i Judas brev i verserna 8-10. Men på samma sätt förnedrar dessa drömmare sina egna kroppar, förkastar auktoriteter och hånar himmelska väsen. Trots att inte ens ärkeängeln Mikael vågar anklaga djävulen eller håna honom när han kämpade med honom om Moses kropp. Han sa bara, Herren ska straffa dig. Men dessa hånar sådant som de inte känner till. Vad de instinktivt fattar, likt oförståndiga djur, det förstör de sig själva med. Så kom ihåg vem fienden är. Någon som var så lik Gud i sin skapare gestalt att han kunde missbedöma sin relation till skaparen. Utifrån denna bedömning som ägde rum i hans hjärta dömde då Gud honom som, och hans anhängare som fiender till sitt rike. Och han kastade ut dem ur himlen ner till jorden. Men vad var det som låg till grund för denna dom och detta straff? Varför var Gud tvungen att kasta hans illojala barn ifrån sitt hem? Hur kunde han som är kärlek och en god himmelsk far göra så? Bibelns svar är att synden var det som låg till grund för detta straff. Men var låg synden exakt? Lucifer syndade i att tro på sin bedömning av sig själv och Gud, trots att det var lögn. Han ville bli sin egen Gud och leva sitt liv på sitt sätt. Han bröt kontakten med kärlekens källa genom att bryta mot Guds relationella lagar. Det första budet, att inte ha någon annan Gud. Det femte budet, att hedra din far. Det åttonde budet, att inte stjäla. Det nionde budet, att inte ljuga. Och det tionde budet, att inte ha begär. Och eftersom stoltheten, girigheten och själviskheten som hade etablerat sig i sitt hjärta och infekterat honom så, skulle detta tillstånd bara skada den himmelska miljön, dess frid, glädje och kärlek. Han och en tredjedel av änglar som följde honom älskar inte Gud längre. Ett beslut som fattades inför Guds ofördolda väsen. Det fanns inte längre något som vår himmelske far kunde göra för att bota dem och rädda dem. Lucifer och hans anhängare dömdes då själva av Gud. Han som kan läsa hjärtats uppsåt och tankar dömde dem som fiender och bannlyste dem ifrån himlen. Det finns en till relationell lag som låg till grund för detta beslut, nämligen modelleringslagen. Det vill säga att vi blir likt den vi tillber eller spenderar tid med. Sök spegelneuron på Google så ser ni vad jag pratar om. Gud var då tvungen att ingripa för att bevara hans lojala barns hjärtan och sinnen från att besmittas och förstöras av de syndiga änglarnas närvaro, som ständigt skulle bidragit till sorg och kaos. Och sedan dess har domen fortsatt. Adam och Eva skapades och i första Mosebok kapitel 3 skulle också de avväga mellan Satan och hans anklagelser och Gud och hans ord. De skulle göra en bedömning ifall Gud var värd
deras tillit och kärlek, eller om Satan skulle anses som trovärdig och källan till sanningen. Och tyvärr så vet vi hur det slutade. De valde Satan. Deras felbedömning av Gud medförde fruktansvärda ödesdigra konsekvenser och allt det lidande som har plågat vår jord sedan dess. Och utan ett mirakulöst ingripande skulle de och vi dö för evigt tillsammans med Satan och hans änglar. I Matteus evangeliet kapitel 25, vers 41 läser vi också om detta. Sedan ska han säga till dem som står på hans vänstra sida: gå bort från mig, ni förbannade, till den eviga elden som är beredd åt djävulen och hans änglar. Så vår bedömning av Gud, som också sitter med i domen, orsakar till slut att vi döms precis som Lucifer. Men tack vare Jesus har en mirakulös väg öppnats för oss så att vi kan göra en ny bedömning. Vi ska titta på 4 verser från Bibeln som tar upp just detta. Det första hittar vi i Johannes evangeliet 14, vers 9. Jesus svarade: vet du inte vem jag är, Filippos, trots att jag har varit hos dig så länge? Den som har sett mig har sett Fadern. Varför ber du då mig att få se honom? I Johannes evangeliet 3, verserna 14-16 läser vi: på samma sätt som Moses hängde upp kopparormen i öknen, så måste också människosonen lyftas upp för att alla som tror på honom ska ha evigt liv. Så älskade Gud världen att han gav sin enda son för att de som tror på honom inte ska gå förlorade utan ha evigt liv. I första Petrusbrevet kapitel 2, vers 24 läser vi: han bar våra synder i sin kropp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten. Genom hans sår är vi helade. Och till sist i första Johannesbrevet kapitel 3 och vers 16: Jesus offrade sitt liv för oss, och genom detta vet vi vad verklig kärlek är. Tiden för hans dom har kommit. Det är en dom som främst pågår i människans inre, i vårt hjärta, i vårt sinne, och som medför ett resultat av kosmisk betydelse, då Gud en gång i framtiden kommer att bedöma oss som antingen botade eller obotliga. Och vi står inför denna dom idag. Tror vi på Gud eller tror vi på Lucifer, som numera heter anklagaren, motståndaren och Satan? Tiden för Guds dom har kommit. Tror vi på Guds bud eller tror vi på ett ogudaktigt liv? Tiden för hans dom har kommit. Tror vi på Jesus? Älskar vi honom? Eller tror vi på världen och älskar vi den? Tiden för hans dom har kommit. Tror vi på skaparen och tillber vi honom? Eller tror vi på evolutionen och en falsk vetenskap? Tiden för hans dom har kommit. Tror vi på Guds ord? Eller tror vi på vår egen eller så kallade experternas uppfattning? Tiden för hans dom har kommit. Vår Gud är så fruktansvärt missförstådd av så många idag. Hans otroliga ödmjukhet och medkänsla är fantastisk. Hans renhet och oskyldighet utöver alla mått. Och ändå har han bedömts som en tyrannisk, uppgiftskrävande himmelsk diktator som kräver en tanklös, absolut underkastelse och obestridlig lojalitet vid hot av dödsstraff. Hur ond är då inte motståndaren som har målat upp en sådan fasansfull bild av Gud för allmänheten? Han som alltid har varit kärleken själv och som avslöjat sitt hjärta totalt genom att dö på korset
för sina fiender. Hur fruktansvärt är det inte att Satans lögner om skaparen och hans vilja har större vikt i människans liv idag än sanningen som bevisades till ett oändligt pris på Golgata? Hur kan vi då låta detta fortsätta utan att göra någonting? Vilka fler bevis behöver vi? Vad mer kan Gud göra för att avslöja sig själv och samtidigt rädda oss från evigt fördärv än vad han redan har gjort på korset? Han tog på sig våra synder för att befria oss från dess ödesdigra konsekvenser och från Satans välde. Tiden för hans dom har kommit, och detta är eviga goda nyheterna. Att Guds son Jesus Kristus, som själv är Gud och som har skapat allting, nu sitter vid universums centrum på den allsmäktigas tron vid Faderns högra sida. Vörda Gud och ge honom äran, säger Uppenbarelseboken. Stunden för hans dom har kommit. Tillbe honom som har gjort himlen och jorden, havet och vattenkällorna. Låt oss då tillbe honom. Låt oss då döma rätt, så går vi fri. Låt oss då bedöma den allsmäktiga läkaren som tillförlitlig genom att ta emot Jesus. Genom att ta emot hans råd och hans andliga medicin och genom att vi lever ut hans råd i våra liv. Låt oss då botas genom vår tro på honom och genom kontemplation av hans kärlek som utgöts på korset. Och låt oss då på alla sätt sprida denna ängens budskap till våra nära och kära, till våra vänner och grannar, till våra arbetskamrater och chefer, till alla som vill lyssna och alla som Gud har placerat i vår omgivning. För det är fantastiska nyheter och ett glatt budskap med evigt potential. Låt oss också be honom ta bort lögnarna från vår värld. Att ta bort denna pandemi från vår värld som kommit i vägen för att dessa sanningar om sig själv och det botemedlet som han vill ge ska kunna få spridas genom ord och handling som aldrig förr. Jesus kommer snart. Tiden för hans dom har kommit. Vilken bedömning kommer du att göra? Det är min fråga. I Jesu namn. Amen.